Utmanar redo? Gladiator redo? 3, 2, 1. Han vräker sig ut. Han struntar i vart Linus tar vägen. Men Linus har grym fart här, Jesper. Allvarligt. Kolliderar på mitten. Pang! Vilken smäll där uppe. Och Prime går ganska högt. Linus gör det han kan för att hänga kvar. Det känns som om båda vill upp i kedjan här lite grann. Samma taktik från Linus som från Prime. Vem kommer först upp? Ja, gissa! Prime! Prime är ju mästare här och då blir Linus hängande i en arm här nu, va? Ja, det är tokmörkt för Linus. Man satsar stenhårt. Ja, det ser riktigt tungt ut här. Han försöker hänga kvar med båda armarna. Då börjar Prime trycka iväg i en armen. Hopp. Och nu är det starkt av Linus att ens hänga kvar. Men nu vill Prime spela Allan Ballan här och på något sätt köra lite med Linus. Han förödmjukar honom lite grann och bara står och vaktar där som en konstapel. Och två ringar, han har två ringar. Ja, han har nästan kommit därifrån innan det tar slut det hela. Så kul var det. Men vet du vad, Jesper, jag är lite småimponerad av Linus. Han har Prime som idol. Han satsar lika hårt som Prime. Han har lika taktik, samma taktik som Prime. Det vill säga klättra upp och få övertaget ovanför. Men Prime är lite bättre. Originalet är lite vassare, men all cred till Linus. Som du har laddat för den här omgången. Fan, att det inte fick ner alltså. Jag vägrar släppa det. Han skulle ner hem i riket. Sa till mig tidigare, Prime, han ska ner. Jag skulle kanske sagt efteråt. Var det som du hade förväntat dig då? Linus! Ja. Det här är för dig. Vi får höra dig.